ett ekolo där, man kan till och med se fisken i vattnet här. Du håller hand om den. Varför skaffar man sig en watercar? Jo, för att man ska kunna köra både på land och till sjöss och slippa sjösätta med släpvagn. Du har byggt den här själv? Ja. Vad är det för motor i en sån här maskin? Det är en Honda V6 på cirka 400 hästkrafter. Det är ingen propeller på en sån här båt, va? Nej, den går på vattenjet. Den suger in vatten under. Och blåser ut det där bak. Det är ungefär som en vattenskåter i mastodontformat. Vad hade vi för fart nu, Arnold, här? Vi hade ungefär 70-75 km i timmar. Ja, det var då 3 minuter över ölen. Ja. Det är lagom. Det går fort det. Ja. Så fällde vi ner hjulen när det var grunt och så la i parkeringsbromsen och då stod bilen still. Då kan man bada därifrån, behöver inte ha något ankare. Ankare är överflödigt. Ja.